I 24 år höll han sin dotter fången i källaren. Nu har Josef Fritzels skräckhus sålts. Men det är ingen ny familj som flyttar in i huset. Istället blir det personalbostäder för servetriser och go-go-dansörer. Huset ligger i det österrikiska samhället Amstetten och blev ökänt när det för åtta år sedan uppdagades att pappan i familjen höll sin dotter som sexslav i ett låst, hemligt rum i källaren. De upprepade våldtäkterna resulterade i att dottern födde sju barn som alla växte upp tillsammans med henne i källaren. Huset har stått obebott fram tills nu och de nya ägarna förväntas alltså bygga om huset helt.